Ofta som människor en starkare tro på sin egen förmåga än sina arbetskamraters. Hur hanterar man det i en organisation? Ja, det gäller ju att få det där kanaliserat på ett bra sätt så att det kommer företaget till godo. Men det är ju den stora utmaningen idag, skulle jag säga. Att få inte minst liksom millennials att försöka jobba tillsammans som grupp mot ett gemensamt mål och inte bara efter sitt eget. Det är ju det som är verkligen den stora ledarskapsutmaningen idag. Tror du att hög lön eller trivseln på arbetsplatsen är det viktigaste för de anställda? Ja, men det är ett lätt svar på den. Alla undersökningar som görs så kommer lön först på tredje, fjärde plats. Det handlar primärt om att få arbeta med andra duktiga människor som är, liksom, hjälper dig eller leder till att du blir ännu mer liksom, bra på vad du håller på med. Så att snarare den stimulansen, en trevlig arbetsmiljö och så vidare som är det viktigaste. Tredje, fjärde plats kommer lön, så att det är ganska väl etablerat. På vissa arbetsplatser finns det ju policies kring kärleksrelationer mellan kollegor. Hur ser ni på iSettle kring det? Vi har inga speciella liksom, regler kring det. Det har gått bra än så länge vad vi vet.